Någon stund av ditt liv har du varit i rum där ingen dammat visarna på länge. Där möblerna lugnt står kvar tyst belysta. Medan gårdagen visar temperaturen på minnets orörliga blackout. Tyckt alber som drivit in med mörkret. Också du måste jag förlorat din ena sko i någon skitig gränd för att klara dig. Magrat, magrat och magrat. Och ändå sett kattguldet skimra från erotiska bedrövelser och andra busshållplatser vid tankens slut. Eller vänlös gjort sällskap med döda ett varv runt jorden. Månen var väl inte så långt borta. Vad drömmer du om? Ett liv utan smärta? eller lindrigare huvudverk. Varför forcerar du inte bilden på djupet? Det finns en annan väg. Du sticker in dina bara armar i hövindan och maskineriet är ditt. Med hälften av ögat ser du hälften av livet. Men ingen genväg för dina möra styltor, sviktande av ländlig röta. Bara en sotig gavel med utslagna och spräckta fönster. Kisande mot föräldrahusets svankrygg. Likt vem som helst, med handen fredelätt på knivens skaft. Var det väglösheten i andra? Eller hårdknutarna i dig själv? Känner du ingenting längre? Nej. Nej, känner jag, stel som marmor.